God morgon allihopa. Buenos dias amigos. God morgon mina freunden. Tror jag. Okej. Okay. Där kom en liten hicka. Usch. Det är inte kul att vakna med hicka. Och nej. Åh. Fy. Jag hatar att vakna med hicka. Det är typ inte roligt. Jag hoppas inte att den avbryter mig nu då. När jag ska prata lite här. Ja, ah, jo, tydligen. Oh. Fett kul. Men ja. Jag är inte nyvaken, även om det kanske ser ut som det. Klockan är 9:09. Fett coolt ändå, titta. Dumma hicka. Jag har ändå varit vaken sen. Halv åtta. Men jag har bara legat i sängen och... Usch, vad jobbigt det var att få hicka nu. Alltså det här. Ta bort hicka på något sätt. Jag får med att man ska kunna svälja. Om man tittar upp så här. Och så ska man svälja 3 gånger. Ska vi testa. Okej. Vi får se om det går. Ja, men det känns som att den kanske försvann nu. Men jag vågar inte säga för mycket, för bara för det så kommer det säkert komma tillbaka. Hur som helst, jag har inga speciella planer idag. Och det var väl typ därför jag kände för att göra en vlogg nu. Då tänkte jag bara att ni ska få hänga med på min oplanerade dag. Man vet aldrig vad som händer då. Jag kanske hittar på något roligt att göra här hemma. Vem vet? Ja. Jag ska börja med att gå upp och äta lite frukost och sova. Kaffe latte. Nej, just det. Jag ska ju hämta sugrör. Undrar ni, vad ska du ha sugrör till? Kanske? Då ska jag förklara det för er. Yes. Jag dricker då kaffe med sugrör. Och det är för att skydda tänderna. Väldigt smart faktiskt. Visst, det ser väldigt konstigt ut. För hur många dricker kanske kaffe med sugrör. Men det är inte jag som har kommit på den här knäppa men smarta idén, utan det var hon som är redaktör på bloggportalen som jag bloggar på. Hon visade mig det förra sommaren och berättade att hon har druckit på det sättet väldigt länge och hon har skyddat sina tänder väldigt bra på grund av det. Och ända sedan dess har inte jag heller kunnat sluta med det, för då kände jag, men varför inte jag tänkt på det innan? Och... då testade jag att dricka på det här sättet. Och då tyckte jag dessutom att det var typ lite godare också. Jag vet inte varför. Och sen är det perfekt, för nu har jag fått en tandblekning också. Som jag tänkte... ja! Det kan jag ju inviga nu idag. För den har jag inte testat än. Men oavsett om man inte gör tandblekning eller sådär, så är det ändå smart att dricka med sugrör för att skydda tänderna mer från att bli gula. Tycker jag är bra. Kellogg's specialkvar. Väldigt goda. Då har man ju då ätit och varit på toa och gjort lite viktiga ärenden. Fett nice. Jag ska att gå på toa och göra ärenden. Who doesn't? Nu gör vi lite andra ärenden här då. Vlogg! Då ska vi se här då. Jag har ju inte testat den här än. Så jag tänkte... vi kan väl köra en premiär på det. Ska använda en... sån här. Jag är faktiskt lite osäker på hur jag ska göra. Och jag tror... vänta här nu, brush your teeth. Ja, men jag har den borstat tänderna bra.
Apply the whitening gel to the mouth tray. Vänta. Oj. Nu börjar det lysa blått. Oj, det gick ju bra. Okej, nu kör vi. Yes, då är jag redo att stoppa in denna i munnen. Så får vi kolla på lite TV så länge medan vi väntar. Hej så länge. Man ser väl ingen skillnad så här snabbt. Det är ju liksom första gången jag använder den. Antar jag att man ser skillnad om typ någon vecka eller så. Jag vet inte vad jag ska göra, om jag ska gå ut och gå. Alltså det är inte så fint väder, jag måste ju nästan visa. Alltså det är så, det ser så tråkigt och dystert ut. Okej, där var det ju två unga som spelar fotboll. Jag kanske ska joina. Jag ska inte störa dem. Det skulle kännas lite töntigt alltså. Om jag skulle bara gå dit och bara, men tjena killar alltså. Det är Zlatan 2.0. Kasta bollen till mig alltså. Eller skjut bollen till mig. De skulle typ skratta och bara, du är tönt. Oj. Där. Ja. De orkar inte springa efter bollen nu. Han bara, usch det är för långt. Jag orkar inte gå dit, fy vad jobbigt. Livet suger, nej jag ger upp. Lämna bollen. Ja, whatever. Hej då på er. Ja alltså, man kanske ska tvinga ut sig på en promenad ändå. Kanske borde göra något faktiskt. Hur mycket är klockan? Ja. Ja. Tänkte väl gå ut då hans säng, så får vi se vad som händer. Måste ändå slänga sopor. Tänkte på det, kanske ska man våga gå till de där små pojkarna som man såg genom fönstret. Kan jag ju fråga om jag kan få spela fotboll med dem kanske. Om de är kvar, vill säga. Ja, det är ju lite småkyligt idag va? Då har jag ju slängt soporna. Och jag såg faktiskt att de där kidsen var kvar. Så jag tänkte, kan jag gå och prata lite med dem. Så får vi se om det blir awkward eller om det blir roligt. Hej! Vad gör ni? Spelar ni inte fotboll? Men, ni har ju en boll. Eller just nu spelar ni inte. Men ni har spelat. Vad gör ni nu då? I det där hålet? Vem har vunnit? Jag. Har du vunnit? Hur många satte du? Vi kör den som sätter den. Alltså, den som sätter den från första gången. Och jag vann. Du vann? Shit, grattis. Men jag vill göra det som ni gjorde. Alltså kasta in bollen där. Jag känner att jag måste göra någonting. Och så kanske... Ja, men då kanske du kan vara kameraman och typ så här filma mig. Gärna, hej. Stefan. Hej, jag vill. Ja. Ja, så. Ja, okej. Jag ska möta Diana i... Bollen ska träffa gungarhålet. Nu sätter vi igång här. Jag ska möta Diana, den här söta tjejen. Och yes, me against her. Så det här ska ju bli spännande. Ska jag? Nej, snälla, du kan det här. Men ska jag börja? Okej, får du med det här nu, cameraman? Oh my god! Look at it!
dålig på matte, men ja. Jag kan du vara med? Vill du vara med på videon? Ska jag köra fotboll? Okej. Okay. Jag ska bara kolla med cameraman. Om den är yes, yes. Okej, okay. Omar och jag ska köra en kick-tävling eller så. Vad heter det? Kick-tävling. Var det två? Tack. Fyra, fem. Va? Jag känner mig redan överkörd. Va? En, två, tre. Okej. Hur många har du totalt? Jag har alltså han har typ gjort 16 och jag har gjort 4 totalt. Sista gången då, då har han vunnit, men jag försöker ändå. Pappa blir jätteledsna. Alltså ska vi köra match, då dör jag. Han har blivit bra. Han har vunnit totalt, så han har gjort över typ 20 minuter. Vad var det där? Det var så. Vad har du gjort? Vad gjorde du? Han gjorde värsta. Ja, det där kan jag. And it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the... Malik, tack så mycket för att du höll i kameran. Hello! Vi tackar så mycket och så säger vi hej då! Hej då! Jajamän, då fick ni se mig göra en liten random sak med några kids ute här på gården där jag bor. Så ja, det var ju jättekul och spontant och sådär. Men ni märkte ju hur mycket jag sög på fotboll och så. Ja, så att jag var ju inte så duktig, men det var skitkul och det var verkligen, alltså jag skrattade jättemycket. De var så söta och roliga och allt möjligt. Yeah. Jag känner då att jag är nöjd med denna vloggen. Det var spontant och ibland är det spontant som är det bästa. Men då ser jag vad jag hittar på nästa gång. Ha det så bra allihopa, så hörs vi snart igen. Nej, förlåt. Ja, hej då. Puss, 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 puss.